Hej och välkomna till Andreas Reseflum här i Thailand. Koshang är jag på och jag har hyrt mig en liten moppe för dagen. Eller två dagar till och med har jag hyrt den här. För 500 baht. Och nu ska vi se vad vi kan hitta här. Så häng med på en dag, Andreas dag i Koshang kan man säga. Så följ med på en liten vlogg idag. Nu ska vi se vad vi ska hitta på. Välkomna till The Ghost Ship här i Thailand, Koh Chang. En gammal resort har det varit som de har forslat hit. Jag trodde de skulle vara mer i djungeln faktiskt. Jag tror att jag har fått för mig, men stranden är ju här. Här är stranden, typ 20 meter bort. Jag hade för mig att den var mitt ute i djungeln när jag satt bilder, men kollar man här, har man den vyn, då är det ju ute i djungeln. Så, ja. Ja, väldigt unikt ändå. Men det var som sagt, det har varit en lyxresort som inte är en lyxresort längre. Nu står det förfaller. Men en turistattraktion här i Koh Chang. Så, ja. Men vi fortsätter och ser vad som händer här. Och vad händer i Koh Chang idag. Och sen ska jag visa er min skönhet som jag har hyrt för 500 baht som sagt. Så ja, häng med! Jaha, då har vi sett det här också. Prickat av på listan. Den här båten har jag faktiskt sett på nätet jättelänge som jag varit sugen på. Det är nästan anledningen varför jag valde att åka eller stanna i Koh Chang innan jag åker till Kambodja som jag ska nästa om några dagar bara. Så ja, men den var lite kusligare på bild tror jag. Ja, men de har sett det. Men det verkar som att det här är en resort. Det har varit en resort. Och de har fokuserat på båtar, förstår jag som. För om vi vänder kameran här så ska ni få se lite båtar. Andra båtar, lite mindre båtar som också har varit så här. Man kan bo hotell.
Ja, som ni ser så är det flera olika båtar här. Så ja, det verkar ha varit en väldigt stor resort här när det väl var. Eller om det ja, det borde, den borde varit igång ändå, tror jag. Men nu bara håller den på att ruttna bort. Så ja, spännande att se. Och sen där borta, där har vi några båthus som lite fräschare ändå. Ja, det vita där. Men ja, övergivna platser, vad tycker ni om det? Finns det några bra tips om övergivna platser i Vietnam, kanske Kambodja eller Laos eller mer i Thailand? Jag vet att det finns i Chiang Mai, finns det någon så här flygplansbegravning eller vad det kallas, en flygplansskrot. Så det kanske man ska åka också. Får se. Då har jag varit här och chillat lite, badat, och nu är väl dags för mig att dra mig härifrån och käka lite lunch. Så ja, det var The Ghost Ship på Koh Chang. Så intressant. Så ja, vi tar lunch nu då, gott folk. Så vi ses till lunchen.
till en marknad här. Ja, så får vi i Koh Chang och håller på att tappa hjälmen. Och รถหนูเดินไปจะขึ้นรถหนูเดินมาถึงมอไซค์ปุ๊บหนูก็ส่งเลย